för de här går rör sig på samma sätt. Bandvagnen som kom till försvaret i slutet på 70-talet och var ryggraden i stora delar av det svenska infanteriet. Nu finns det inte så många vagnar kvar i tjänst, men en hel del vagnar tillhör hemvärnet och andra stödorganisationer. Och under sommarens skogsbränder så har de här vagnarna genom hemvärnet och andra hjälporganisationer kört många mil, dragit brandslang, traktat vatten. Att ens förflytta sig själv med de här 80 hästkrafterna och en traktor som väger 15. Så ska man koppla då en kanon bakom och dra den genom leran.